4, 3, 2, 1, kör! Start 40, 2 vänster plus över krön, öppnar och nyper något över krön, 2 höger plus. Höger plus över krön, 3 vänster minus 40, 4 vänster 40, 2 vänster plus över krön. Det är helt fel på det redan. Nej. Höger 5, 30, ja. Sprätt 3 höger minus, ja. 60, ja. Vänster 2 plus över krön, sten ytter, 3 höger plus över krön, 3 vänster minus halvlång över 2 krön, sten inner, 3 höger plus nyper 2, vänster 4 minus över krön, 3 vänster plus över lite krön, nyper över krön och 2 höger plus, 30. 4 vänster över krön, nej på 3 över krön, 3 höger, till 2 vänster, sten inner. 2 höger, öppnar något över krön, 80. 4 höger, minus. 2 vänster plus, öppnar över krön. 3 höger plus, 30. 5 höger plus. Krön, 3 vänster minus, 40, 3 höger minus, 3 vänster, öppna över krön, 3 höger, öppna över krön, 60, 4 vänster, 50, 3 höger, 2 vänster plus sten inner. Det är helt fel nu igen. Nej. Kommer här då alltså. 5 höger över krön, vänster 4, 3, nyper. 3 höger minus, över krön halvlång, vänster 4 minus, över krön sten inner, 30, krön i höger 3 och 2 vänster halvlång, sten inner, krön 60, 4 höger, 80, krön 80, 3 vänster. Vad lugnt nu. Mm, men 3 vänster av arme, va? Ja. 3 höger över krön, nej på minus och 2 vänster plus sten inner och ytter, 3 höger. 3 vänster, 4 höger, 6 vänster lång krön, 60, krön, 3 höger minus, nej på 2 plus, sten inner, 3 vänster plus över krön, sten inner, sen vänster 2, 4 vänster, 4 höger över krön, 2 vänster plus, vänster 2 plus här, höger 3 minus över krön, 80, 4 vänster förbi vägskäl, 40, 4 vänster plus halvlång, nyper 3, 40, 3 höger plus, till 3 vänster plus upp, 40, lång krön, 4 höger minus, 3 vänster över krön, sten inner, öppnar, 50, 5 höger minus, litet krön, nyper 2, lucka, halvlång, till 3 vänster krön, smalt, 3 höger, vänster 2 plus, och höger 2 minus, och vänster 2 plus, sten inner, krön, höger, 3, vi kör den, vänster 3, annars blir det vilse i det. Sen höger 4, över krön, smalt, 50, höger 4, 6 vänster över krön, ner, 80, 3 vänster minus, 4 höger plus över krön, 30, lyft i 3 höger minus, lång, halvlång förbi vägskäl, sten inner, vänster 4 minus, 40, vänster 4 igen, nyper 2 plus, vänster 4, 3 är lyft, 80, och vänster 3 igen, vänster 4, sen höger 2 minus, 3 vänster, 4 vänster, till 2 höger, vänster 4, nyper 3, 60, 3 vänster minus över krön, till 4 höger över krön, sten inner, vänster 4 plus över krön, 3 höger minus, och vänster 4 sten inner, 4 höger nyper 2, plus sten inner, 40, hörnål vänster, vägskäl. Höger 40, 4 vänster minus över krön, 80, 5 vänster över krön, 30,
3 höger, halvlång. 5 vänster, 60. 4 vänster, halvlång, nöj på 3, sten in, 60. 4 höger, nöj på 3, 80. 2 höger, sten in, 30. 2 höger, förbi vägskäl, 30. Är du säker på att du har sten in och brant? 3 vänster, till 2 på höger plus 80. Vänster 4, minus 40, sen 2, vänster minus, 2, sen här nere, 4 höger, 4 höger igen, och 3 vänster minus, och 2 höger halvlång, plus är den, och 2 vänster plus, 30, 3 vänster sten inner, 40, runt 40, 2 höger halv, plus lång, 30, lång är den. 2 vänster plus, halvlång, 30, vänster 3, 3 minus vänster, sten inner, 3 höger, öppnar av luft 30, och 4 höger över krön, sten utar, ner till 2 vänster plus, sten inner, 30, och 2 vänster plus igen, sten inner, 4 höger över krön, är på 3, krön är 4 höger, minus 30 och krön 2 höger, och 2 vänster, sten inner. 3 höger och 4 vänster minus och 4 höger minus öppnar till lyft, 4 vänster plus, sen 3 höger minus över krön, 2 höger plus krön ner till varning, 2 vänster plus över bro till 2 vänster öppnar 30, 3 höger minus till 4 vänster möj på 2 plus, 3 vänster minus igen, 3 vänster 50 och lyft till 2 höger plus över krön, räcke ut och 60, 4 höger, halvlång, nöj på 2, krön 30 och 2 vänster plus långsten in och ut och 60, 5 höger över krön, 60, vänster 4, halvlångsten in och 60, krön 30, 5 vänster minus 80, öppen hörna, nöjpa något i vägskäl, 80 meter, 80 meter. Halvlång, nöj på 2 plus, sten in och smalt. 2 här. 3 vänster, 150. 3 höger. Till 2 vänster plus över krön, smalt. Vänster 5 över krön, 30. 4 höger plus. 3 vänster och 3 höger plus sten in och 40, 2 höger plus sten in och 2 vänster plus över krön 40, 4 vänster, halvlång förbi vägskäl, 3 höger minus 60, 4 vänster minus över lyft till vänster 4 minus över krön, sten in och 100, 3 höger plus halvlång 50, 4 vänster minus krön 60, 4 plus över krön 60 och sen vänster 3 plus över krön sten utor. Ej höger 4. 5 vänster minus över krön ner 40 och 3 plus. Höger 1 här. Det är bra. 2 plus vänster. Sten in och 180. Jag som är helt fel på det. Varning här nere. 2 vänster över krön nöjper 1 smalt. 2 höger plus upp. 40 och krön 40. Och krön 50. 4 minus. Vänster. Och 2 höger plus. 3 vänster minus. 2 höger plus. Sten in och utor. 2 höger minus igen. Pass upp, pass upp. Och 3 vänster smal. Lucka. Vänster 1. 4 höger, 60, 2 vänster, smalt, 40,
till 5 vänster över krön, 32 höger minus, där folket är antagligen, 2 höger minus. 3 vänster, sten i spåret till 3 höger minus, halvlång sten inner till 3 höger plus halvlång över krön till 3 vänster. 3 vänster, 5 höger, 40 och 5 vänster, sten inner. Vänster 4 minus över krön 80 och 4 höger, mål 150. Ja, det är bra. Ja, det är jag som gör bort mig igen. Jag tycker ändå vi hade bättre flyt nu. Och lite mer attack. Ja.